skogen. Alla tomtegubbar, tomtegubbar bor i stugor gjorda av små stubbar, av små Passan. Stubbar. Tippa, tippa. Vad är det här med lille? Jo, alltså det är det här med julen. Va? Det är ju inte julen som står för dörren, det är ju julen som står för dörren. Ja, men det är ju samma sak det. Nej, det är inte julen som snurrar utan det är julen som man firar. Jo, om det snurrar eller om man firar, det är ju nästan samma sak. Nej, det är en väldig skillnad det, för julen den firar man med tomtar och granen och julen. Jag har gjort fel då. Ja, detta kan vi inte ha, ser du? Kan vi inte ha? Nej. Då gör vi så här, Hebbe. Då tar du den och så tar du den andra så. Och så gör pappa på det här sättet så. Gör pappa. Och så sätter pappa upp denna på det sättet så. Och när pappa har gjort det så allting klart. Ja, nu. Ja, nu. Så ska jag ha. Då kan vi sätta igång. Varsågoda. Här kommer det.